Var i stan här finns det en rätta svikten och så den bästa tagelstoppningen. Jo, i våran säng. Var finns grabbarna som kan spela täcket av varann? Godmans Rune överman. Jo, i våran säng. Lys till jassen från madrassen. Sväng och skakan mellan lakan. Dessa bolstrar, dur och monstrar. Passar trion sving i ro. Vi bland mjuka dun av svan. Svänger bergis bäst på dan. I den hippa hottoman. Som är våran säng.